Men kan jag få slänga ut det här eller? Jag vill inte ha den här gravstenen. Så ligger en gravsten där borta. Bort därifrån! Bort därifrån, så. Jag hoppar ner. Oj! Oh! Det är en mine här! Oh! Ja, det är den David då. Åh nej! Jag ser massa... Nej, inte jag. Wow! Nice! Sätt massa facklor över här! Så att det kan bli ljust! Det blir gå för snabbt! Den här basen! Det går för snabbt, så, David. Snyggt. Så, nu kan jag bara sätta. Alltså! Vad är det här? Jag kommer, David! Åh nej, jag kan inte göra det här någon mer. Jag har inte tänkt. Okej, jag måste göra facklor så jag kan inte... Jag ser på riktigt ingenting. Vad mycket du gör? Det där. Jag ska sätta ut här så att vi kan... Och lite ljus. Har du på mig hjärtat eller? Vad är det här för ställe? Jag kommer in i ett isställe. Är inte det här det ställe vi var vid? Jo, längre fram dit. Vänta, jag ska åka andra hållet så får vi se vad som händer där borta. Alltså egentligen, Nike, borde vi inte ha massa rep istället? Man borde bygga lite. Då vill vi ha en rak, eller vad? Ja, borde vi inte ha bara massa rep? Jo, vi gör en rak. Fast varför går du inte upp på andra vägen? Ska jag sätta upp rep typ där då? Eller? Nej, inte där. Jag kommer gå upp och kolla hur det är. Alltså jag ska kolla... Ja, men det är rak väg ner. Är det? Ja, men då ska jag kolla på vad mitten är så att jag kan sätta upp rep där. Ja, men inget i mitten, det är två... Nej, det är massa gnomes här! Åh, nej. Det är inte alls längst ner, nej. Jag bara skojar. Då kan jag äta en sån en här. Åt vänster, en åt vänster. Åh nej, är det en åt vänster? Åh. Jag vet inte vart jag är. Då är det bara att gå hela... Okej, han har fått ett hus här nu. Snyggt hus. Jag tänker, David. Vi gör så här, vi hugger sönder hans hus. Så får du göra rälsen rakt igenom hans hus. Alltså, jag hotar med slagsen, herregud. Ja, jag hotar också dem. Har jag fullt inventoriet? Oj, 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 jag måste typ sätta ut någonting. Ja då, prova att hoppa ner nu. Så tror jag att det kommer gå. Allting är i vägen! Nej! Okej, bara rör dig ingenting. Alltså. Alltså, när du hoppar ner så släpp tangentbordet. Helt okay. Hållet. Nu måste jag ta den här konstiga, knasiga vägen här. Oh my god! Är det slime? Alltså kommer det slime. Vad har du för kaktusvärd? Och så kommer det där. Funkar det inte sådär för? Jag spelar måste hålla för mig. Sådär! Okej, okay, nu hoppar du ner och sen bara släpp den igen bordet. Ja, nej, jag råkar sätta ut den. Bra, Nike. Jag kommer upp och fixar. Nej, det gör ingenting, Nike. Jag kan komma ner igen. Nej, hoppa inte ner den. Ja, men det finns vatten där på sidan. Jag vet, men jag fixar. Jag hatar med träden också. Det kommer mer slimes, David. Alltså, nej. Nu kan du hoppa ner. Alltså jag lovar, det finns ju såhär 11 stycken gravar där nere nu. Nu är det ingen kollat sådär. Och varför tog du en nu då? Ingen aning. Och där hamnar din grav. Kom, tänk. Alltså det kommer vara gravar överallt där. Nu åker man upp här. Du hade byggt lite fel. David Billack, vet du hur svårt det här är? Det är de bara, jag tror jag fixar det. Det där är en dit, eller det är jättesvårt. Klurigt att bygga på marken, därför borde jag vara vitt i luften, men ni kan inte göra det där. Sådär, nu funkar det. Snälla, funkar nu? Men vill jag att ni ska fixa koppar? Nu kan du bara hoppa rakt ner, kan du? Vänta, vi har kommit... Det här går ju bra, grabbar. Nu känns det som min fars. Du kan säga så. Han bara, tänk positivt! Kom igen nu, grabbar! Nej, tack. Nej, det går inte så mycket mer. Jag behöver mer rep.
Okej, det då? Ja. Jag har ett ställe som jag vill visa till dig. Okej, jag kommer. Ja, det är bara hoppa ner. Är det vatten där nere? Ja, där. Okej, då är det bara. Vänta, jag väntar tills... Kan jag komma eller? Sådär, japp. Det är lugnt. Jag bara hugga lite iron här. Oh, silver ore. Din kista. Oh, let's go. Jag hittade en sak till dig. Som jag kommer dö här, alltså, vet. Jag kommer. Oj! Vad är det här? Vad är det här för någonting? Vad har du lett mig till? Är det typ nether eller? Nej, det här är långt ifrån nether. Om du tittar den här kistan. Jag har en sak till dig. Nej, Piraya! Usch. Tupp den här då. Varför? Jag har några boots till dig. Kan du ta det här eller? Jag kan ta. Och sen sätter jag på den. Japp. Och nu kan du gå på vatten. Hoppå. Kan jag? Oh, nice! Fett nice! Ja, det här var riktigt nice. Usch, Piraya. Det är nice. Vad gör man här då? Det här finns det typ så här, ja men allting finns här. Här finns det väldigt bra loot. Jag behöver slänga ut massa grejer här alltså. Den där behöver jag inte, okay. Där behöver jag inte. Där, vad är det här? Glowing mushroom, det behöver jag väl inte. Är det något så att det dog? Alltså vad är det där? Det kommer ju spöka också, usch. Bort härifrån. Ja, typ du vill inte gå upp nu för det... Kolla den här slimen, den ser så gullig ut. Fråga inte mig hur en slime kan se gullig ut. Okej, det är bara att dra upp. Ta. Ew. Och jag ska visa den kista också. Nej, inte den där. Det är en sån här grej igen. Kom hit då. Jag har inte kvar den. Jag kommer dö. Ta om man den. Bara tryck på den och sen dra ut och sen tryck. Ja, jag har jättelåg liv alltså. Ja, ta rerollen. Real. Nej, inte dem igen. Usch. Very nice. Jag behöver... Hur mycket silver behöver man för att göra en sån där? Pengar som jag hade. 10. Jag har inte 10. Jag har 5. Hur mycket har du? Jag har 3. Vänta, just det. Man måste smälta det. Hur smälter man grejer? Ja, men man bara går in i inventoriet. Koppar är typ det sämsta. Alltså, kopparsaker är lika bra som träsaker. Det är onödigt. Ah, okej. Okay. Ja, men det är där man startar med på koppar. Ska vi hugga sånt här? Det är coolt. Kan vi ha det lite vid våran? Ja, men nej. Vad glad jag är. Nej, fladdermus, eller vad är det här? Kommer efter mig! Nej, vad är det där? Jag dog. Det är lugnt. Jag har mindre halvt hopp. Jag droppar silver ore. Där. Ja, men det här är varför det känns som att den är jättestor. Jag sa ju... innan vi startade videon så sa jag att jag och David inte är vana med sådana här stora mappar. För när vi spelar, då, den som är medium nu är våra large. Alltså, nej. Oj. Oj. Full fart. Det är stopp där borta. Ja, märkte det. Ja, vi hoppar av var. Wee! Nej. Du kommer dö. Alltså. Här är mitt fina rep. Det här var ju vi förut. Det var när vi startade. Kan vi minnas tillbaka liksom? Mhm. Vi tar aldrig bort det där repet. Och inte de här repen heller. Oh! Det där. Jag behöver bara gå här. Tyst. Det var jag som gav dig den där, okej? Okay? Ja. Nu kommer det is igen. En pingvin! Det då. Vi ser att det är typ 20% chans att det spånar så hjärta i vanliga mark. Det är typ, då säger vi att det är typ 50% att det spånar i... Nej, vi måste upp här. Igen. Oj. Går det bra med rälsen? Åh, men vad med koppar? Åh, man kunde hoppa upp där. Vänta, har du craftat det? Allting. Det är en annan grej. NEJ! Jag kommer, Nagej! Gud vad det laggar för mig. Varför laggar det? Ja, jag ser det. What the? Hey. Jag har 14 FPS! Bara... Snyggt. Vänta. Okej, nu borde... Nej, nu laggar det ändå. Oj, nu vad hände förra gången då? Oj, alltså, vi borde nog visa tittarna Deros långa väg. Davids långa väg. Ja, den är klar nu. Fast förra avsnittet åkte vi på äventyr på den här. Ja. Men förra gången åkte vi på äventyr, va? Var det? Allt. Ja. Och så tog vi snön. Ja, men i alla fall.
Vi ska, vad ska vi göra idag då? Ska vi ner längre kanske? Ja, vi kan, jag tänkte vi skulle ner och möta en boss kanske. Ja, jag kan ta någon bossen. Vad vi behöver såna här linser som man får av ögon som så här flyger. Jag har två stycken. Okej, okay, har du några linser som man får av så här ögon? Vad är linser? Man får typ så här linser när man dödar såna ögon. Så här flygande ögon. Jag ska kolla. Jag har två stycken. Okej, okay, vi behöver sex stycken. Varför har jag ett kopparsvärd på mig? David, nu håller jag på att säga David. Jag blandar ihop er nu. Varför blandar ihop er? Nike, jag har till grej till er. Vart är du? Vad är det där för någonting? Den där kan jag... vänta, ge den till mig så ska jag visa. Jag har två såna där. Du kan så här lägga den i det så andra baren. Och sen när du tycker att W så står du på en pall. Och då kan du hoppa extra högt. Åh! Oh! Ja, men, men det är riktigt då behöver vi döda ögonmonster. Oi! Ja, jag har haft den, jag haft den där på mig sedan när vi började med serien. Okej. Okay. Blacklens har jag nu. Också. Jag har jättemånga. Jag tror inte att den funkar. Ja, men du kan få den ändå. Nej tack, det är lugnt. Nej, okej. Okay. Ja, men slimy sen! Bort ska därifrån! Ska vi gå på... ut... vad säger man?